Sjukaste jag sett! Jag kan inte... Men det är dags för Oskars skaftskola. Del nummer 3. Jajamän. Vad ska vi prata om idag? Böjningsprofil. Böjningsprofil. Eller skaftprofil. Skaftprofil, böjningsprofil när det kommer till golfskaft. Korrekt. Och som tidigare i din skaftskola så pratar vi woodskaft här idag. Ja, men precis. Det går ju att översätta på järnskaften också. Så är det. Så är det verkligen. Det blir ganska enkelt liksom. Jag har plockat fram 6 stycken skaft här. Ja. Och det är egentligen alla Ventus-skaft som vi har just nu. Vi har det svarta Velocore Plus, vi har svart TR. Vi har det blåa Velocore Plus, blå TR, röda Velocore Plus och röd TR. Korrekt. Så vi har 6 olika skaft. Ja. Alla heter Ventus. Ja. Och varannan skaft är samma färg, eller som jag höll på att säga, men 2 varje är ju samma färg. Alla är 6X, Ja. är de. Så varför finns det massa olika färger och varianter på dessa skaften? Jo, men det är ju då profilen som är annorlunda. Tittar vi på det, vi har ju 2 svarta här till exempel. Vi har 2 blåa, vi har 2 röda. Om vi tittar på det här röda som är längst ut, det är Velocore Plus, den nya röda. Där har vi mjuk tippsektion. Men om vi gör det ännu grundare igen. Vad innebär alltså skaftprofil? Ja. Om du bara kort och gott förklarar för oss idioter, vad innebär det? Okej då, vi delar upp skaftet i 3 delar säger vi. Ja. Jag tar det här skaftet nu då. En del kallas för buttsektion. Ja. Det är alltså den här övre delen där greppet ofta sitter. Och sätter man det någon annanstans då har man gjort fel. Okej, butten är för att det är baksidan. Precis. Typ. Mittsektionen, eller mid som man kallar den. Och tipp. Det är längst ner mot klubbhuvudet. Hur lång är tippsektionen? Beroende på skaft, skulle jag säga. Politiskt korrekt svar där. Precis. Nej, men kollar vi på Acra-skaften så har de ju en tipp som är lika 8 tum typ. Ja, men exakt. Okej, så vi har 3 delar att prata om. Korrekt. När det kommer till skaftprofil. Ja. Och vad är profilen då? Om jag ska försöka förklara som en idiot, så är det vad som händer i de olika delarna i skaftets rörelse, alltså när vi svingar en klubba. Ja, men enkelt sett, många gånger när man gör en så här, när jag jobbade på mitt tidigare jobb och det stod så här på skaften, high kick point. Ja. Det finns ju skaft som det står high kick point också. Vad betyder det? Ja, vad betyder det? Ja, men det betyder att det kickar högt upp. Ja, vad är en kick då? Kick är alltså vart skaftet har sin flexpunkt någonstans. Kickar ett skaft högt upp, då är tippen ganska styv. Vilket gör att bollflykten blir ganska låg och lite spinn. Sen kan vi ha en låg kickpunkt. Många tror att alltså, hög kickpunkt känns ju som att det bör gå högt, eller hur? Ja, det tänker man ju på. Men en låg kickpunkt, det vill säga typ Ventus röd då, när vi har kickpunkten här nere. Det gör att vi får mer loft, mer spinn, bollen kommer upp i luften ordentligt. Okej, så att när vi kommer ner med klubbhuvudet, då är det skaftet som arbetar. Skaftet väljer då, eller beroende på vilken profil du har, så beter sig skaftet olika. Så har vi en lägre kickpunkt. Nu pratar jag bara för att förstå själv och bekräfta för mig själv. Och för även er där hemma också, som också kanske är lika dumma som jag. Så har vi en lägre kickpunkt på skaftet. Då får vi högre launch och högre spin. Korrekt. Och har vi en högre kickpunkt, då får vi lägre launch och lägre spin. Precis. Och mid är vad det är mid. Ja, det kunde jag nästan förstå. Faktiskt. Så det var ju det som saknades där. Nej, men som sagt då, röda Ventus, låg kickpunkt, blåa, mid kickpunkt, svart, hög kickpunkt. Och vad är skillnaden på, om vi kollar på Ventus då just, vad är skillnaden på TR? Men det är lite vart det är mjukt någonstans. Jag skulle säga, där det skiljer sig mest, det är inte här uppe, utan de här är vrålstyva bägge två. Här har vi en styv profil i butt, vi har styv profil i mitten, vi har styv profil i tippen på Ventus Black. TR Black är ännu styvare i butt, ännu styvare här, skulle jag vilja påstå. För det känns riktigt board, och board är ju då hur stumt det känns. Och tittar vi då på det blåa, så har vi det nya Velocore Plus. Det var det första Velocore Pluset vi fick in. Ja, precis. Där sitter alltså
flexpunkten här i mitten. Det är midkick på det. Vi har en styv tip, vi har en styv butt. Så för någon som gillar den här styva känslan, gillar inte att få upp bollen allt för mycket i luften men vill ha en men ganska medelskaft överlag. Tittar vi då på Ventus TR blå så är detta nästan lika som Ventus Black när det kommer därifrån och ner. Det här är vrålstyvt ner till, ganska styv tork på, men det är relativt mjukt i buttsektionen. En anledning till att jag har spelat detta och älskade detta skaftet när jag spelade, det är för att en mjukare butt får mig att få klubbhuvudet mer bakom mig. Stänger det inte lika mycket. Sen är det här flyger lite högre än det normalt sett om man testar en robot. Allting är olika för alla människor så som vi kommer tillbaka till. Så är det ju. Men hur ska jag veta vilken profil som passar mig? Och jag tänker någonstans så har ju branschen kategoriserat profilen i färger. Vi har svart eller vi har vitt som det är det som flyger lägst, det som spinner lägst. Vi har blått som medel och vi har rött. Och det har ju någonstans alla typ tagit efter, anammat. Vi har Denali Black, Blue, Red. Vi har Tensei som spelas i vit och de har ju svart variant också. Precis. Men hur ska jag liksom någonstans komma fram till vad jag behöver? Ska jag bara kolla på min flykt hur den ser ut? Om jag behöver trycka ner eller upp och så vidare? Enklast är ju alltid att boka en fitting. Nummer 2, hoppa in i en inomhushall. Titta hur ser launch och spin ut. Har vi en trackman, använder du av Optimizer-programmet. Tryck på den knappen, se vart är det vi diffar någonstans. Diffar vi spin, diffar vi förmodligen lite i höjd. Det röda för att få upp kicken lite, för att få upp spinnen. Men ligger vi ganska bra till, men vi vill ha kanske lite bättre känsla, lite mer bollspeed, vi vill ha lite bättre centrerad träff. Ventus blå funkar ganska bra. Vill vi ha någonting som flyger lägre med lägre spin? Ventus svart. Och det är som sagt ganska applicerbart på alla skaftmärken. Ja, exakt. Och det som är intressant här när vi pratar skaftprofiler, om vi nu tittar på vad skillnaden mellan röd och röd här är. T röd och vanliga röd. Om vi frekvensmäter de här som vi pratade om tidigare, då sätter man ju ett spänne här och ser hur många gånger den här vibrerar fram och tillbaka sådär. Ventus röd, det är det mjukaste i frekvensmätning. Men jämför de här två, det här har jag gjort test på många kunder också. Slå de här två skaften och se vilket som är styvast, så har jag gett dem det här i X. Det här i stiff. Vad tror du de flesta... förlåt, jag har gett dem det här i stiff och det här i X. Vad tror du de flesta säger är styvast? Bara för att du ställer en sån fråga så det uppenbara borde ju vara X, men bara för att du ställer den frågan så skulle jag säga stiff då. Det röda. Det här frekvensmäter sjukt styvt för att det är den svarta profilen i butten. Det här är ju mjukare profil i butten, vilket gör att det här frekvensmäter... Du har det blåa där eller? Ja. Så det här känns mjukare än vad det här gör, men det här ger en högre launch. Så gillar man den här känslan av att det är styvt men behöver mer spin. Ofta så kanske man går på ett skaft som är mjukare för att få upp spinnen, men man gillar inte känslan. Då är Ventus TR röd ett kanonskaft för dig. Och det är också ett sjukt bra skaft. Eller vi har ju sålt det väldigt mycket i Fairwoods. För där du behöver gilla, alltså de som svingar hårt på bollen behöver en lite mer stout, alltså styvare känsla, men med Fairwood så vill du också få upp bollen i luften. Sjukt bra skaft. De här två känns ganska lika, bara att det här launchar högre och spinner mer, det röda alltså. Och det kan man ju inte tro, att de känns lika. Tror man vi kollar på det svarta som ofta folk är lite rädda för. Alla blir nästan arga på mig när jag lurar dem på det sättet. Men det är lite roligt test. Men jag tänker så här då, för att avsluta ställa en till klurig fråga när vi pratar om profiler. Kan det vara som så att nu kommer vi in lite på det som vi pratat om tidigare när vi pratade om flex. Men kan det vara som så att jag kan få ut, så att jag gillar känslan i det blåa Ventus med 6x, men vill ha lite lägre flykt. Skulle jag kunna ta ett svart fast kanske i stiff? Absolut. Jag skulle till och med kunna säga att du kan ta ett blått stiff. I och med att lägre bollflykt får vi utav det då vi får klubbhuvudet att släppa efter mer, vi får ett lägre dynamiskt loft. Beroende på hur man svingar såklart. Svart generellt sett är det som launchar lägst. Så svart 6S i 10 mot ett sånt här i 6X, absolut, det är applicerbart.
skulle jag säga. Så man kan jobba lite med både profil, färg, flex och vikt och sådär för att runda av allting som vi pratar om. Kort och gott. Och det finns som sagt 3 delar. Ligger länkar här uppe till de andra, kommer löpande. Men återigen, har ni frågor, funderingar, skaftfrågor så finns vi här. Korrekt. Chatten, kommentarerna, mejla direkt in till oss så ska vi hjälpa er att reda ut. Hoppas att ni har fått med lite matnyttig information här nu med Oskars fina skaftskola. Vi får väl se om det blir en fortsättning. Då kanske vi kör jingle och allting. Hela köret, återkommande dans inslag. På det kanske. Ja. Men vi tackar för den här gången. Det gör vi. Ha det gott. Ha det gott.